Hej, Josefin Malmqvist här. Den här veckan har vi presenterat vår tredje grönblå budget i Sociala arbetsmarknadsnämnden. Och jag är stolt över att vi fortsätter ta ansvar för ekonomin och fortsätter höja kvaliteten i många av nämndens verksamheter som har varit väldigt eftersatta. För 2018 har vi egentligen två huvudsakliga fokusområden. Det ena gäller just detta, kvalitet och kostnadseffektivitet i alla nämndens verksamheter. Där behöver vi sätta ytterligare fokus för att säkerställa att Sundbybergarna får bästa möjliga kvalitet för varje skattekrona. Det andra, det handlar om att fortsätta minska utanförskapet. Vi har ju minskat utanförskapet kraftigt sedan vi tog över med nära en tredjedel på 2 år. Men mer behöver göras, inte minst när det gäller integrationen. Jag tänkte bjuda er på några exempel av det vi gör nu inför 2018. När det gäller kvalitet och kostnadseffektivitet så skulle jag säga att den viktigaste satsningen är att vi nu inrättar ett kvalitetskansli för alla nämndens verksamheter. Tanken är att de ska följa upp alla verksamheter, om de är externa eller interna. Och de kommer följa upp kvalitet och resultat, följa upp alla våra avtal och att säkerställa att vi får det vi förtjänar varje enskild skattekrona vi puttar in i systemet, oavsett om det gäller LSS-boenden eller utföringen av vuxenutbildningen. Alla verksamheter kommer inkluderas i detta. Vår andra satsning, det gäller socialsekreterare. För inom socialtjänsten så är ju klart socialsekreteraren en viktig, väldigt viktig del för att uppnå kvalitet. Vi har, som vi tog över för 2 år sedan, tillfört nästan 30% nya tjänster inom socialtjänsten för socialsekreterare. Men vi ser att mer måste göras, så därför kommer vi att involvera medarbetarna ytterligare. Vi vill ställa frågan, vad behöver ni? Vad vill ni ha för att göra en arbetsgivare attraktiv? Hur bör vi kanske förändra våra arbetssätt, organisation, löneläge eller vad det nu må handla om för att få till en dialog om detta? Ett tredje exempel, det handlar nu om externa examinatorer. Och det här är ett sätt att helt enkelt följa upp kvaliteten i den vuxenutbildningen. Nu inför vi auktorisation med resultatbaserad ersättning. Vi betalar för resultat, inte för förvaring. Då vill vi också med hjälp av externa examinatorer garantera kvaliteten i de betyg som rapporteras in i systemet. Den andra delen av det vi nu gör, det handlar om integration. Där gör vi vår enskilt största satsning på vuxenutbildningen. Vi tillför 10 miljoner kronor. Och det handlar ju om att garantera omställningen på arbetsmarknaden. Vi vet att vuxenutbildningen är central för omställningen. Och vi vill att fler Sundbybergare ska få fler chanser i livet. Därför gör vi denna prioritering när det gäller vuxenutbildningen. Det andra, det handlar om ett mottagningscenter för nyanlända. Vi vet att det tar alldeles för lång tid idag för nyanlända att komma in i samhället. Då ska vi göra det så enkelt som möjligt genom att samla alla kontakter på ett och samma ställe. Om det handlar om skolan, det kan handla om förskolan, det kan handla om äldreomsorg, fritidsverksamheter, men också kontakter med alla nationella statliga myndigheter som man behöver kontakt med. Vi kommer att försöka samla allt på ett och samma ställe. Det tror vi kommer gynna integrationen. Mitt sista exempel, det är etableringslån som vi nu inför. Det är för nyanlända som kommit till Sverige. När man är asylsökande så får man dagersättning från Migrationsverket. Men när det beviljas uppehållstillstånd, då klipps den där av och det uppstår ett glapp innan du sen får etableringsersättning. Efter att du har skrivit in dig i etableringen hos Arbetsförmedlingen så betalas den ut av Försäkringskassan. I det här glappet så beviljar de flesta kommuner bidrag. Glappersättning, det är en typ av försörjningsstöd. Det tycker vi är fel. Vi menar att man ska inte in i bidragsberoende när man kommer till Sverige. Utan vi inför istället ett lån till nyanlända. Och sen tar vi fram en individuell återbetalningsplan för att nyanlända ska in i en arbetslinje, inte en bidragslinje. Detta är några av alla de exempel och de förändringar som vi nu genomför. Nästa års reformer. Vi fortsätter i högt tempo den positiva utvecklingen av Sundbyberg. Tack för att ni har tittat. Dela gärna, kommentera gärna så fortsätter vi dialogen om hur vi kan göra Sundbyberg ännu lite bättre. Tack för att ni har tittat. Ha det bra.